tillbaka. Så jag är så jäkla förkyld. Tror ni säkert ser. Jag ser ut som, jag vet inte vad, i mitt huvud. Jag har i alla fall varit på Ullared och jag har handlat en massa roliga grejer. Och jag filmade ingen vlogg när vi var där, utan jag tänkte att istället för att filma en vlogg där så kör jag en liten haul nu här hemma. Så att jag tänkte bara att jag skulle filma när jag packar upp mina grejer och vad jag köpt för någonting. Så att det är bara att sätta igång, för att här är rätt mycket att visa. Massa smått strunt. Vi börjar här, vi ska se, vi börjar här då. Kolla. Det är första gången någonsin jag har köpt Vanish. Jag har sagt det så länge att jag ska köpa Vanish och prova om det verkligen gör kläderna vitare. Så nu har jag köpt den och jag ska testa och se om det funkar. Igår när jag kom hem från Ullared så ville ju Milla såklart ha lite av sina grejer. Hon fick ett par, det är egentligen fotbollstrumpor, men hon har fått innebandystrumpor till sin innebandyträning. För det är lite roligare att verkligen så här ha grejerna som man, alltså ha rätt grejer till det man gör. Det blir lite mer peppande då. Så hon fick innebandystrumpor, träningsshorts. Det är ju sjuka är att hon har ju så otroligt lite rumpa, så att jag fick ta i storlek 98-104 till henne. Hon är 122-128 egentligen. Men dessa var så breda så att jag fick ta så små och de passar perfekt i midjan. Sen fick hon också en träningströja, både till innebandyträningen och till i skolan då. Så dessa testade hon redan igår, för hon tyckte det var så roligt. Sen så köpte jag kläder till mig själv. Jag borde inte köpa mig kläder, men jag sa ju faktiskt i en video att jag hade köpstopp tills jag kom till Ullared. Sen råkade det bli Ullared lite tidigare än vad jag hade tänkt. Men en sån här tröja, som den går inte att knäppa liksom, utan det är bara en vanlig kofta så. En annan tröja, Live in Yourself. Alltså jag har börjat köpa lite lösare kläder ju. Både för att jag inte är lika pinsmal som jag varit innan, och för att jag har börjat acceptera att jag inte, man ser inte stor ut bara för att man löser kläder. Om jag har fått för mig det i mitt huvud, det är liksom ett problem jag har haft, att jag tycker att jag ser stor ut i lösa kläder. Men jag har liksom kommit över den biten nu. Så att jag har börjat köpa på mig lite lösa kläder som är lite skönare, istället för bara så här tajta, jobbiga kläder. En lös tisha som man kan ha liksom satt ett par leggings, så bara hänger ner, så man kan typ så här stoppa ner i midjan lite. Den här kostar väl 60 spänn och sånt. Den gråa där kostar samma. 99 spänn på koftan. Det är skitbra. Ett basic linne. Alltid bra att ha. Mina har blivit så jäkla slitna. Jag kan ju inte ha vanliga kläder på mig utan att ha ett linne under. Så jag har alltid linne på mig. Här, Milla, hon fick träningsbyxor. Skitsnygga. De kostar 79,95. Sådana hade man ju själv också velat ha ju. Med jättekula färger. Så hon blev jätteglad för dem. Sen fick hon också mjukisbyxor. Så det bästa med Ullared, det är att det är alltid såna här billiga stånd. Precis som dessa, 29,95. Så var det ett sånt här stånd för vuxna. Den kostade 29 spänn denna. 29,95. Jättesöt. 20 spänn, tror jag. Ja, 19,95. För ett linne, också jättesnyggt. Ett linne till, typ sovlinne. Också 20 kronor. Sinnes. En sak jag hade på min handlista som jag var tvungen till att köpa var en dammsugarmunstycke. För jag har inte kunnat dammsuga ordentligt, för det har varit sönder. Så det var liksom, det var knäckt här, så att det har bara trillat av. Så kom jag till kassan och så bara, det är någonting jag har glömt. Så kollade jag min sån här handlista på telefonen. Och då hade jag såklart glömt detta. Men de visste ju, de i kassan visste var de fanns. Så att jag kunde bara springa och hämta ett. Julklappspapper måste man alltid köpa där. Strumpor till Pontus. Han bara gillar såna här med korta, så här korta strumpor istället. T-shirtar till Pontus, 20 kronor stycket. Så jag tog liksom två ledare fast i olika färg. Det spelar ingen roll, det var ju lätt värt 20 spänn stycket. Skärbräda, lampa till Millans rum, brandlarm, Pontus favoritkallingar, såna här klistermärken till julklappar. En ny cykelhjälm till Millan. Den hon har är så jävla dålig nu, så jag köpte en ny. 99 spänn. Det är ju ingenting. Ett hårsmycke, ögonbrynspennor. Jag tänkte jag tar en som jag vet är jättebra, som jag alltid använder, och en som inte är lika bra men som kan vara som extra. En ögonbrynspensel, för att jag köpte en annan sorts ögonbrynsfärg. Så vill jag testa en ny eyeliner, för den jag har börjat ta slut, så jag tänkte jag tar en som billig och ser, den kanske funkar. Och en ny mascara, för min börjar ta slut och denna vet jag att den är bra. Då har hon fått skav av sin sadelgjord, så jag köpte en ny. Den kostar, vad kostar den? Står inte, jag tror det kostar 199 eller något sånt, 179. Men det ser ut typ som den hon har, så att jag tänkte den kan säkert funka. Sen
glömmer alltid mäta längden. Så jag hoppas att den inte är för lång, för den är 65 cm. Jag tror det går. Tändare. En sele till Gila. Jag vill inte köpa någon dyr för i och med att de växer ifrån det. Det kostar väl 59 tror jag de kostar. Ett bättre koppel. Matchar. Måste man också göra. Reflexer till Millans jackor. Fågelmat. Handskar till mig. Kolla här då. Äntligen är det snart dags för årstiden med ljusslingor. Jag älskar det skitmycket. Jag brukar ha jättemycket ljusslingor. Men jag köper bara en nu för vi ska dit innan jul igen. Eller innan Milla fyller året. Alltså att hon ska vara paket och så. Vi köpte även lite grejer till en challenge. Och vad det är för challenge, det får ni se när vi har gjort den. Sen lite annat så här typ smått och gott. Min favorit är sån lotion till ansiktet. Det är lite sån tärning i den. Jag tvättar inte ansiktet så mycket. Men denna tar jag när jag har duschat. Så blir det liksom ändå att man smörjer sig lite. Och så får man lite sån tärning samtidigt. Annars i den påsen är det bara så här typ påsar och kryddor och popcorn, rakhyvlar och liksom där. Vi tar sista. Ja, vad grejer alltså. Bondeslag. Ridhandskar. Ja, vad kostar de? 69 kanske, 79. En fotboll. För att jag hade tänkt att vi skulle vara ute och sparka fotboll igen. Det gjorde alltid jag på Pontus när vi träffades. Var vi alltid ute och sparkade och passade. Så jag vill göra det med Millan med. Därför fick det bli fotboll också. Strumpor. Shorts till Millan. Overall till Millan. 299. Det var inte alls farligt. De andra gick på 399. Och det kollade på maxet. De kostar även 399 där, så att den är ju inte det tjockaste man kan hitta, men har man lite tjocka kläder under så duger den ju fint. Så är det fixat. Ridstrumpor, pälsglans. Den är min favorit, den är lätt bäst alltså för det, till det priset. Så jag köper allting så, den finns på Ullared och den finns typ på ÖB, vissa ÖB tror jag har den. Men det var det. Det jag också har köpt är en, jag har köpt en julkalender till Millan. Och jag kan ju tyvärr inte visa grejerna här direkt. Men jag ska göra en julkalender till henne så att hon får ett paket varje dag i en julstrumpa. Från och med den 1 december till den 24 december. Och då har jag köpt, alltså, det var så mycket grejer. Hela den här påsen är full med bara sånt smutt. Men i och med att Millan, hon brukar gå och sitta och kolla på våra videos på YouTube. Så kan jag ju inte visa vad hon ska få. För då avslöjar jag ju hennes paket. Men det var det jag köpte. Jag ska filma lite närmare. Gila, hon tänkte att hon skulle visa er då. Här är först och främst här. Nej, jag skojar. Ni gossan, du kan inte gå på våra nya kläder och grejer. Va? Lilla fisis. Du kan inte gå på våra grejer så. Ja. Här ska vi se. Vad gör du? Det var allting som jag handlade och det blir ingen sådär jätteavancerad haul i och med att jag mår inte sådär jättebra idag. Så att jag orkar inte testa alla kläder och visa och så här avancerat. Men ni fick i alla fall se lite vad jag hade köpt och hoppas att ni gillar den här videon. Glöm då inte att gilla, dela, prenumerera och sprida helt enkelt alla. Ha det gott, tja!